Tobias, vi är på sjön nu. Ja. Är det gräs här också? Nej, inte här ute. Så vi är på en stor sjö. Lugnt väder för att vara på den här sjön, enligt rykten. Men det är en sjö som kan vara riktigt lömsk. Så att vi ska se, vi ska väl fylla vårt papper idag. Eller det har vi gjort, men vi ska plocka bort alla 5 fiskarna. Nej, men jag tänkte vi trollar oss upp så här och sen försöker vi hitta något ställe runt på andra sidan där vi kan fiska lite. Kan man inte säga att man vill hitta gräs också? Här hade vi gräset. Här hade vi gräs. Massa med gräs. Vad gillar du? Skarv. Är det så här skarv luktar? Jävlar vad gräs då. Jaha. Vad sa du? Ja. Oj, titta vad fint. Det är ju det här vi ska ha. Tobbe, det här är precis så här det ska se ut. Klassiskt gädde. Du, det var lite skillnad när man... Nu hoppas vi på bra fiske om vi ska stå ut i den här. Det måste vara... För andra sidan var det ingen gräs alls. Då ska det ju vara liksom stengrynne, stenstrukturer, gräs. Gärna. Och alla de grejerna finns ju på det här stället. Ja, fisk. Fan. Nej, det är ingen stor. Ja, han är jo, men det är hårfisk i alla fall. Ja, ja. Han är stark. Men sommargäddorna brukar vara starka, så att jag tror inte det är någon bamsefisk. Nej. Vill du ha hoven? Ja, kör hoven. Den där första fisken. Nej. Skoj, Tobbe. Nu. Ja. Vanlig standard 80. Så
varmt i vattnet, gubben. Han är upp och ner. Repar han sig? Jag ser han. Där simmar han ner. Bra kämpat. Hur djupt hade du då? Nu bytte jag bete till mitt som går på 3 meter. 4 har vi här. Vi fortsätter att trolla oss uppåt en bit och sen kör vi lite repor in i området här. Ja. Det där då? Det måste ju vara antingen gös eller abborre. Ja, reda. Tror du det står så tätt? Jag vet inte. Det är en slags. Här, kolla. Där har vi stimmet också. Det är mycket rovfisk kring det här stimmet. Och sen hitta där. Då står ju liksom... Det var ju det de sa med den också. Att, på sjön här. Att det står liksom mycket edda samlade kring. Kolla den där ekot då. Jävlar. Är frågan, ska vi trolla eller ska vi göra ett försök sista kring den här? Jag tycker nästan att vi åker tillbaka till den trean och lägger oss där. Okej. Vi gör så. För nu har vi ju en spotlock. Sen avslutar vi där och sen blåser vi in. Så lägger vi sista. Här kommer det rovfisk i alla fall. Vad sa du? Ja. Här har vi stimmet. Här lägger vi oss. Nu nöter vi en timme på det här stället. Vad sa du? Ja, nu är det pannben. Pannbensfisk gäller nu, Tobbe. En timme nu. Eller till solen kryper ner. En timme kanske vi inte hinner fiska heller. Det var verkligen mycket rovfisk. Ja, du såg ekolodet där hur det såg ut. Det var ju... Inte bara en rovfisk som stod i anslutning till det där stimmet. Man skulle gärna vilja ha någon följare eller något som... Var det? Mest sannolikt att vi tar den sista fisk på. Bestämde du, Tobbe? Vi behöver ju ett stim att kasta på. Ja. Annars tror jag det är väldigt svårt. Och stimmet har vi tappat bort nu. Och då kanske chansen är större att det hugger om vi om vi trollar och passerar över ett stim. Ja, det tror jag. Men då gör vi så. Då ska jag sätta på den här. Jag tog fisk på förut. Den går lite ytligare för jag... Jag är inte säker på att jag var nere i botten med den andra heller. Den är mer växter och gräs. Så är högre upp i vattenlagen som... Vad sa du? Jag vet inte. Nej, men vi trollar oss inåt då. Så kör vi. Det är som sagt absolut sista chansen nu. Solen är på väg ner och det är mörkt om en liten stund så att... Hade du kört på svart eller drygt? Och där kom stimmet tillbaka. Nej, för vi har bara en kort stund på oss nu. Klockan 8:30 nu och
om en timme är det mörkt. Men det står en hel del fisk här ute att göra. Ganska mycket råfisk faktiskt. Men jag tror som sagt, om vi ska lyckas få något så är nog chansen störst på trolling. Hade vi haft mer tid och hittat det här en timme tidigare, då hade vi nog kunnat nöta på mer. Här hade vi också någon stim. Här har vi stimmen. Där var det. Och sen en hel del fisk. Ja, Tobias. Ja, den här fisketuren. Ingen fisk. Ingen fisk för dig. Men vi har fått en gädda på 84 cm och vi har lärt oss en del om sjön. Hur den ser ut och lite var man kan hitta fisk i alla fall. Ja. Så vi hade ju ett parti där vi fick gäddan som kändes egentligen kanske hetaste området, skulle jag tro. Där det luktar illa. Där det luktar illa, mycket skarv. Och sen har vi varit ute på frivatten och trollat lite. Vi har sett mycket fisk på ekolodet faktiskt. Och, ja, hela vägen har vi mycket fisk. Så att, ja, det var varmt, 30 grader idag. Så att det är inte optimala förutsättningar, men vi ska ge den här chansen senare i höst då. Det är nästan sämst förutsättningar. Det är absolut sämst, men de är skön då. Så vi säger tack och skitfiske och gillar gärna filmen.